vi i skärgården helt plötsligt och ska jaga skarv. Exakt. Och vi är här med Mattias som bor här ute och har bra koll. Vi är ju noviser på när det kommer till skarvjakt. Varken jag eller Kalle har jagat skarv förut. Så det här ska bli superspännande. Så att vi lyssnar och lär av Mattias som är erfaren på området. Jo, nej. Fan, är det yes? Nej, det är skarv. Första försöket tog vi en varsin. Den första skarven. Det är här alltså vi efterliknar. En skarv som står i solen och torkar vingarna. Det är det man ofta man ser när de står så här. Då står de och torkar. Det är därför jag har ställt upp de här bulvanerna mot solen. Hoppas upp att de ska komma hit och sätta sig och sola med sina träkompisar. Här är en från vänster nu. Det får någon äta. Ja, den är träffig. Jag ska prova femmorna. Det känns mer som kulskytte det här. Att jag tror att det är så pass få hagel. Jag tycker femmor är bäst. Ja, det blir för glest med... Ja, ettorna, det känns som att det är lite glest kanske. Den där tog ju på ett helt annat sätt. Jag ser inte ens någon fågel. Är det rakt så? Ja, där. Där. Nej, den där är en mås. Ja. Du ser, de har ju... Och sen, det går ju snabbt liksom. De har ju väldigt... De är kursstabila. Ja, om du tittar på den här måsen så är det lite så här... Den faller hela tiden ur kurs liksom. Och ja, det går lite för... De här är ganska snabba och det går rakt fram liksom. Just det. De är lite hårda. Är det en bara? Ja. Det var ju dåligt. Vad bommar du? Nej, det är träffat. Ja, den där är tillräckligt. Ja, vad sa du, Oskar? Femmorna... Var det mer bly i än ettorna som vi kör med nu? Det är ju båda 36 grams laddningar. Men, och då är det ju vikten på svärmen, eller alltså antalet hagel är 36 gram. Och ettorna som vi provar först, de tog ju, man såg att man träffade, men det är ju få hagel för att de är stora. Ja. Medan femmorna, då blir det fler hagel i svärmen. Ja. Så att vikten av svärmen är lika mycket, men man delar upp den på fler på femmor. Ja, just det. Så att det är bara hur stora de är och hur många. Och de första de sköt ju med ettorna. Ja. Och de, man såg ju hur det träffade, men de dog lite längre bort. Och det blev mer som att man sköt med kulor. Alltså som skjuter med kulor. Ja, medan femmorna blir ju... Jag har inte faktat liksom hur många det är, men om den är förmodligen... ganska mycket mindre, så blir det ju säkert det tredubbla i antal hagel. Så då får du ju fler träffar och större verkan i målet. Så att säga. Mm. Det här blir en straffspark. Den där ska inte komma undan.
Ett skott bara. Det var fegt. Där du. Där kommer en till. Jag vågar inte, det är för långt. Kommer den rakt över oss till vänster, bak. Jag tar den bak, Kalle. Ja. Nu. Bra! Ah, vilken duktig kille! Ja, men här sitter vi efter ett lyckat förmiddagspass med Mattias som bor och verkar här ute i skärgården. Vad är viktigt att tänka på? Vala plats är jätteviktigt. Spana dagen innan, dagarna innan. Var står de någonstans? Vad vill de vara? Ändrar sig vind och väder så kan de ju flytta till ett annat ställe. Men det optimala är om det är samma väder och vind och de vill vara på ett ställe. Slå till där på morgon eller på kvällen. Här har ni sett dem under en period och då satsar vi på det. Precis. Och vi har ju legat här i den här skrevan med ryggen mot berget och väntat på att de ska komma in. Och de har ju kommit härifrån, men många har kommit bakom ryggen på oss. Vi har inte upptäckt dem först, de har varit på ibland 15-20 meter. Precis. Och det var ju så med vinden idag då, att de vill ju helst komma in mot vind. När vi kom var det ju nästan ingen vind alls. Om det är vind så ställer jag, vill de gärna ha näbben mot vinden för att liksom torka så. Är det ingen vind, då brukar de söka solen istället. Okay. Så man ställer näbbarna mot. Men jag brukar, de här är ju lite kantiga så jag brukar vrida dem lite huller om buller. Men generellt så kan man ju tänka näbbarna mot vinden eller mot solen. Mot solen. Ja. Och skarven är ju en invasiv art. Den ska ju inte finnas här egentligen. Det råder ju delade meningar om det. Ja, det gör det. Ja, det är ju två gäng som träter om det är den här traditionella storskarven eller om det är en kinesisk mellanskarv som man säger. Ja, okej. Okay. Att det kom holländska köpmän tog med sig skarvar från Kina på 1500-talet. Och sen har ju de spridit sig då. Men det de flesta vet, och vi vet, och alla framförallt fiskare vet, det är att de tar väldigt mycket fisk. Ja, att man blir väldigt många också. Ja. Otroligt och, många. Och förstör och tomlägger hela öar och det blir bara vitt kvar av det. Och skulle man öppna de här så är det fullproppat med fisk då. Det är precis. Det de äter. Precis. Enda födan. De äter både små fiskar och man kan bli förbluffad hur stora fiskar de kan svälja. Alltså de har ju som ett ormgap. Mm. Nästan så käken ser ni. Mm. Ja, just det. Så de kan pressa ner en kilos gädda får de ner där. Ja, visst. De får kämpa lite men ja, men de är ju glupska. Ja, de är väldigt skickliga fiskar. Jaha, men nu är vi klara för den här gången. Ska vi äta lite lunch och sen går vi ut och testar på säl. Ja, vi gör det. Det finns det gott om här. Vi växlar om och åker lite mer utomskärs. Det är bra. Ja. Svag vind idag. Fint. Vi hoppas att de ligger uppe. Välkommen tillbaka. Ja, men nu har vi ju då
varit och kollat lite efter säl. Vi tittade på några ställen där det inte fanns säl och så kände både jag och Oskar att vi vill tillbaka hit och jaga skarv, för det var så roligt. Vinden har vänt lite, solen har tagit en annan riktning. Vi har gjort en liten myskoja här då, likt det man gjorde på dagis, där vi ska gömma oss för skarven. Och ungefär som på ett kalas när man har fiskedamm. Då kan man liksom lycka upp någonting och så kommer det någon kul påse. Och här tror vi att det ska komma en skarv som vi lyckas komma åt. Så vi får se om det blir något fint kvällsträck här. Nu. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23. Vi fick bara varsin. Ja, jag vet. Fan, är bomma nummer två. Kom tillbaka! Vi fick en mer till er. Vi fick varsin. Tack vare fotografen så... Det kommer massor runt. En hel jävla svärm. Det var över 20 i alla fall. Ha. En dubblé. Nej, det går inte. Nu. Ja, det där är många. Mm. Det kommer det är två gäng faktiskt. Men de där är ju svåra att få ner. Det är många. Och det är två gäng. Nu kommer det till vänster också. Ja, visst. Närmare. En går runt. Satsa på de högra. De som kommer här. Ja. 3, 2, 1. Nu. Men där var ju träffen. Jag hörde träffarna. Den här tar farsan. Ah, målmedveten gårdis. Straffsparkar säger jag aldrig nej till. Det ska ni ha. Det är, där är ett gäng i luften. Om, ja. Var de är på väg, det vet jag inte. Tre på ingång där. Det här är inte alls roligt. Nej, de där kommer komma. Det här är bara, det här är bara skådespeleri. Nu är de mitt för ön. De kommer runt. Jag säger till. De här blir skitnära. Nu. Ja, men nu har vi jagat vår första dag skarv båda två. Det har ju varit otroligt roligt. Ja, det här är ju... Jag jagar mycket fågel, men det här är kul. Ja. Kul på riktigt. Alltså, vi hade ju precis då tre stora grupper som kom från långt håll, varav några ville komma ner och gosa lite med oss. Och det fick de göra. Ja. Men vi har väl kommit fram till att vi har väl typ fem punkter som kan vara väl värt att tänka på om man själv vill testa den här jaktformen. Ja, men eftersom vi inte själva har gjort det innan, och så det är ju egentligen med Mattias hjälp här som vi kan komma med lite tips. Men om vi sammanfattar det så var det ju ett, hur man väljer plats genom att man får åka runt och spana. Ja, där det finns, där man ser skarv, där det är mycket, vitt bajs. Ja. Två är ju att man ska ju använda onekligen såna här vättar, och det är de här siluetterna. De är ju enkla, det är ju träskivor som är målade. Och de ska man ställa mot vinden och mot solen. Ja, för att de ska imitera att de torkar vingarna. Exakt. Tre, så är det ju val av ammunition. Ja, för det har vi märkt att de är hårdskjutna. Ja, och det behövs lite snabbare och hårdare laddningar. Något större hagel. Vi har skjutit med femmer, 36 grams laddning och ettor då. Och båda funkar,
ettorna tar ju lite bättre på längre håll. Ja, men de är å andra sidan svårare att träffa med då. Vad ska man mer säga? Ja, det kan ju vara bra att ha en båt. För att det blir ju vissa skadeskjutningar var som man vill eller inte. Och då är det ju schysst att kunna åka ut snabbt och avsluta såklart. Ja, det är ju nästan ett måste. Ja, men det hade inte, varit, det hade inte känts bra om vi hade blivit släppta i land här. Och nej, det hade bara, inte vi hämtar er om 5 timmar. Ha så nej, kul. Då... Ja, men då hade vi fått sluta ganska snabbt. Ja, eller simma. Det är inte etiskt. Ja. Ja, och vad mer? Säg till folk ni träffat att ni jagar skarv, för då får ni mer high-fives än nu. Ja, vi har fått så mycket kärlek av lokalbefolkningen här. Det är helt otroligt. Hur går det? Hur många har ni skjutit? Lägg av! Vad bra! Alltså, jag kommer in i hamnen och ska ta lunch. Wow! Vi bjuder. Alltså. Nej, tyvärr inte. Nej, men alltså, det är ganska enkelt. Vill ni bli skärgårdshjälte för en dag, jaga skarv. Ja. Punkt. Och nu tror jag att vi kanske får besök. Ja. Kommer här när det flyger högt som fan. Det är 2. Nu. Vad fan, den där såg jag inte ens. Åh, snyggt! Åh, sista. Är det där möjligt? Ah! Nu! Vänta lite. Nu då. Nu! Vänta. Nu! De är överallt! Här kommer ett nytt gäng. De där fick sig 3 skärvar. Nej, det är långt, det är långt, det är långt. Nu börjar det bli mörkt så de ser oss när vi rör oss. Okej, Kalle. Ja. Hur sammanfattar du det här då? Nej, men, en jag, kan helt... inte jag kan inte få ner. Det är lite spänt här. Jag har liksom... suttit i min skreva och skrattat av någon konstig glädje. Mattias är så där framme. Nu kommer ett rövargäng. Nu kommer ett gäng. Och sen bara pang pang. Och sen bara, men nu kommer ett gäng. Och så har du på så i 1,5-2 timmar. Det är ju klart, det är ju inte säkert att det alltid är så här. Utan vi har nu haft en bra dag idag tror jag. Ja, det tror och sen jag. Är det kul, du som inte har jagat fågel med hagel egentligen så mycket. Nej. Att få uppleva det här, det är det här som är tjusningen med hageljakten. Ja. Att man kan sitta och prata. Att man, det är inte det här att stå tyst stilla på pass. Utan nej, nej, nej. Man, det är ju en social och trevligt sätt att jaga. Alltså det sjuka är att jag har skjutit 3-4 stycken på riktigt långa håll. Men den som kom på 2 meter, ja, den bommade jag. Fan, är det där möjligt? För då höll jag framförhållning på den. Ja, ja, men det här är ju... Det är inte samma sak att skjuta lerduvor som att skjuta fågel, även om grunden är densamma. Nej. Ja, då säger vi som vanligt. Ja, glöm inte att prenumerera på kanalen. Klicka in klockan så får du veta när nästa film kommer. Och följ oss på Instagram och hit och dit. Mm.